fick jag din uppmärksamhet. Merida! Hur kan jag hjälpa dig, Sofia? Mina vänner är i stor fara. Men jag vet inte vad du kan göra om du inte vet vad Tillas väska är. Du behöver inte hennes väska. Du letar efter fel sak på fel plats. Det du söker hittar du bara inom dig. Vad är det? Tron på att du själv kan rädda dem. Det är just det. Jag är så van att vara en prinsessa. Hur ska jag avsluta alla sagorna i biblioteket om jag inte ens kan avsluta den här? Jag gör allt jag kan, min vän, att avsluta historien. Hur ska jag lyckas när jag har svikit var och en? Det går tungt för egen del. Känns som att jag gjort något fel. Varför valde hon just mig när jag sätter allt på spel? Jag kan jag göra rätt, göra på rätt sätt, lyckas fast det inte är så lätt. Allt är bara knas, jag är inte alls i fas, och jag kan Du kan sjunga dagen lång om dina tvivel, de har vi alla. Men du kan också välja att tänka positivt och tro på dig själv och din förmåga. Sträck på dig nu, så ska ditt mål alltid stå klart. Du kan rädda dina vänner, det vet du. Så sätt fart nu. Du har rätt, Merida. Nå, Sofia. Vad väntar du på? Du kanske inte...